Ja, men välkomna till en ännu en ny vlogg. Ni såg, jag öppnade mitt paket jag har fått idag. Det är till den här pärlan. Startmotor och tändlåskontakt som ni såg. Startmotorn är samma beteckning, benämning som på den jag hade. Och sen den här då, som ska sitta på baksidan. Tändningslåset, nyckeln går i detta lilla hålet då, som är här. Så det sitter ju allra längst bak i kretsen. Men vi ska ta och smälla dit startmotorn. Jag har ju plockat lös den gamla. Det var ju, som ni såg i förra vloggen också, men någon kanske inte kollar på den och vill se hur startmotorn ser ut. Då såg den ut så här. Så den här har ju brunnit. Det var det som rök från personen innan som hade bilen. Det måste varit det som rök i alla fall, annars vet jag fan. Jag har ju rullstartan och haft igång en gång i alla fall. Och det var väl lite kontakter. Det är lite trångt så man får upp med armen här precis bakom katten. Och in här kommer jag åt och skruva lös kontakterna. Så då var det en gul kabel och sen jord underifrån och sen pluskabel ovanifrån. Och sen en sån här ovanifrån genomgående för att hålla fast själva startmotorn då. Och sen en mutter på ena, för där fanns det redan en bult om jag inte minns fel. Men jag tänker att vi sänker ner bilen och så visar jag vart jag fick upp och nu kommer få ner startmotorn. Och här ser ni då lite av motorutrymmet. Nu vet jag inte hur mycket jag kommer blockera här, men jag är i vägen. Sen så är det lite svårt att se, men det är mycket slangar som går igenom här då, som man fick trockla igenom den. Och själva kuggen ska ju sitta åt detta hållet då. Hitåt. Så med fördel så stoppar man ner bakdelen av startmotorn där, så slipper man hålla på och försöka få runt den på något vis. Här har vi den. Den ska vara uppåt. Så kör vi ner den så här bland slangarna någonstans. Så får vi se vad detta går. Nu har säkert någon av er gjort på något annat vis. Det är helt okej. Okay. Man behöver inte göra alla gör olika. Och sen kanske det finns smidigare vägar. Och då kan det vara bra att veta också. Jag minns att det var väldigt mycket jobb med slangar och sånt. Där har jag fått ner en liten bit. Och efter lite trockel så ser ni kanske, här ser ni i alla fall startmotorn lite på kanten här. Nu tror jag att jag kan nå den underifrån, för då ser jag lite lättare var den tar i. Det var lite svårt att få lite ljus in här för eran del, men där ser ni startmotorn. Då ska vi sätta på den gula kabeln igen och jorden här och försöka trockla in den i hålet som den ska in i då. Så det står jag och gör här. Sen så, får vi se vad det går. Där ser ni den. Nu har jag bara trätt på den på stången som gick ut där. Så nu ska pluskabeln på och staget och sen den här bulten ovanifrån då. Så där, nu har jag fått i bulten, den genomgående, den går här nere till startmotorn, som man tar den från detta hållet, den är genomgående ur svänghjulskåpa. Så nu ska jag få fast bara det här staget, sitt stag där, som ska sitta i en skruv där. Och sen under till och dra åt muttern på undersidan också.
Sen ska vi ta och byta tändlåskontakten. Så där, då har vi fått ner den på backen. Nu har jag ju förberett lite här innan. Jag har ju grejat med den för att undersöka vad felet är. Och här har vi tändningslåset då. Det går, ja, så går det hela vägen som vanligt. Tändning på, on, och sen ska den starta. Men den fastnar i det läget. Så jag ska ta och kontakten sitter bakom här då. Så här sitter då båda de här flärparna, ska ju tryckas upp för att sen lossas från tändlåskontakten då. Så nu är den här lös. Nu är det bara att hitta skruvarna någonstans. Vart de är till den här mackapären då. Och här ser vi underifrån. Nu ska jag se om jag kan få ställa lampan här någonstans. Här. De här små ska lossas. Det är två små låsskruv bara som håller fast kontakten på plats egentligen. Ska vi se hur mycket den behöver skruvas ut. Det är väl bara en låsskruv egentligen. Det är nog inte skruvat så mycket mer, tänker jag. Samma där. Nu har jag skruvat, lossat båda två lite smått. Och där kom kontakten. Här har vi den. Ska vi se så att det kommer åt rätt håll också. Vi sätter ni nyckeln i låsläge. Så. Och så är det bara att stoppa in den här på nytt. Och där är den inne. Så nu får jag ha två händer. Nu är det då bara att skruva fast låsskruven här, så ska det funka sen. Och nu det sista, inte glömma att sätta tillbaka den här kontakten igen. Men det tar jag och fixar, så får vi se om vi kan få start på den här lillen sen. Nu ser kontakten här bak ska gå. Och nu ser ni bara här, av att jag har bytt den här grejen, så har vi on, start, eller on och klicket. Det hade vi inte förut med den gamla. Så det här borde lösa kakan. Men vi stoppar i ett batteri och så testar vi att starta. Så där. Då tar vi och teststartar här, så får vi hålla tummarna att det funkar. Jajamän, den startar. Nu har vi dock lite andra små grejer som ni kanske kan komma med förslag till. Vi ska se, vi startar den igen. Men det var ju gött att det var så här enkelt. Men här ser ni, nu lyser den lite. Jag vill stänga av musiken. Jag tror det är något jordfel någonstans, för den här lyser lite svagt. Varvtalsmätaren blinkar lite upp, så sen så har vi SRS-lampan och ABS-lampan lyser. Såklart. Men vi startar här så får ni se. Här ser ni den. Sätter jag på varningsblinkers så. Ja. Den knappen funkar inte just nu. Sen sätter vi på vanlig blinkers då, så är det som att varvtalsmätaren blinkar med bilen och stopp, så blinkar vi höger. Nu gör den bara åt vänster, där det är något fel. Och ABS och SRS, och så får vi se, jag bromsar. Är det något bakljus som är ur funktion också?
kanske. Eller bromsljus. Bromsljus är det nog. Ja, vi tar och stänger av den här. Det var ju tur att det var så pass lättåtgärdat. Sen om det skulle vara något typ ska man kalla jordfel från batteriet till karossen eller från säkringshållaren, eller om det är någon säkring som har gått som den brukar gå på de här, jag vet inte. Har ni något tips om det så kan ni gärna få skriva. ABS får jag också kolla vad det är, och SRS. Det går att läsa ut på något sätt kanske. Men nu har vi löst de problemen som den här videon var till för. Och med det sagt så tänker jag säga hej då för denna gången, så ses vi i nästa vlogg. Hej då allihopa!